Dags för semifinalspel i Allsvenskan. Det är J Södra mot Malmö FF. Så det är två formstarka spelare vi ser här. Dejex hinner upp den där. Gör det bra! Kommer ledningsmålet! Första anfallet han tar sig an Dejex och blir i mål igen. Han är ju så stekhet som det finns inte. 1-0 för Jönköping. Ronaldo, 8:e matchminuten. De har ju någonting med tidiga mål, märker vi. 8:e minuten, Ronaldo. Det är ingen som kan stoppa honom. Det är så där fint inlägg. Dejex gör allting bra. Kanonstart för honom. Och ja, det här ska bli kul att följa den här matchen. Vad har hänt med J Södra? Nu leder han sitt Jönköping i den här matchen också. Men Zacke har säkerligen andra planer för honom här. Här kommer inspelet och så kommer flera spel. Så går det Mbappé! Och så är det kvitterat efter 11 minuter. Det är inget du kan göra, det är inget du kan göra. Det är inläggsspel och det är huvudspel och det är kvitterat 1-1 Kylian Mbappé efter bara 11 minuter. Ja, det är helt sjukt hur mycket det kan svänga också. Det är två ganska snarlika målen med det inlägget och nicken där också. Men Zacke svarar direkt. Och... Neymar. Fenomeno. Ja, han släpper den! Skjuter! Vilken delikatess! Och han får fram den där till Ronaldo. Ja, han har fortfarande flera försvarare kvar. Ronaldo vidare mot Mbappé. Och här Ronaldo! Han tar ledningen på nytt. Dejex och J Södra. Ronaldo skickar in 2-1 för J Södra. Det är ganska rätt, det såg det ut som i alla fall. J Södra försvarar. Vilken dragning och vilket skott utanför. Det sker. Jättebra match, William. Då går vi 2 minuters övertid och då är den första matchen riktigt bra, William. Färdigspelad och det är Dejex här i grönt. Det är ledning J Södra. I fall att de kör på samma förutsättningar, men alla korten på spelet. Ronaldo! Med någon supersub kanske när hans försvar är lite tröttare, Olle Bolin. Neymar, Ronaldo klackar fram till Mbappé! Och det är så vackert! Det är så vackert! Det är ett supermål från Malmö FF och Dave som åstadkommer ett ledningsmål efter 36 minuter. Och det är klackar och det är ett lugnt avslut till sist som innebär 1-0. Ja, men verkligen, hela anfallet var väldigt lugnt också. Han vann några inkast där. Ja, han vinner den duellen, Zlatan. Titta, Zlatan så skickar han in Ronaldo där, nickar och det sker, Klara. Och Zlatan. Och Ronaldo i stolpen! Ja, men nu har de bollen också. Och den där bollen är riktigt bra. Här kommer Sergio Ramos som spelar Ronaldo. I mål! I mål! Minuten så gör Malmö målet som kan ta dem hela vägen till final. Titta! Ramos passning. Oj. Alltså. Vi spelar på tilläggstid. Här kommer Ronaldo. Han trycker sig in i straffområdet. Ronaldo och så avslutar. I ribban! I ribban! Är det möjligt? Mbappé som satte 2-0 för MFF. Han skjuter i ribban för J Södra. Vilket drama! Och vet Olle Boli att det där var hans sista chans? Ja, det ser ut så. Ja, det är över. Det är över. Det avslutas med ett ribbskott från Olle Boli. Det är ju inte möjligt. Vilket drama.